kan han heta Uno? Uno är ett fel! Den här bollen heter Uno, ja. Han bor i en hål. Stor tårta. Superstor tårta. Det blev ett stort glas. Nej, inte grann. Här bor Randy. Randy bor i Afrika. Okej. En dag får Leon syn på Randy. Hon jagar Randy. Här är Brum. Brum. Är en björn. Han bor i en skog. Idag är det Bruns födelsedag. Han fyller 7 år. Här är bilden. Först kommer en ekorre med påse nötter. Där är påsen. Där står nötter. Sedan kommer familjen Bi med en burk honung. Där är burken, där står honung. Sist kommer bagare Hara med en stor tårta. Den största tårtan i hela världen. Här är en val. Den heter Ino. Här bor han bor i ett hav. Uno äter fisk. Det är bra mat för en val. En dag tar Uno en haj. Hajen biter Uno. Då låter Uno han vara. Här inne! Den här lilla lådan, de har ju bokstavsböckerna, de är gröna. Den här är lite mycket ord i den boken. Den är mycket ord, den är bara så ganska. Den är på. Men här finns det lådan i marknaden. Nej, det är det. Titta på bilderna. Ser en... Han ser en... Rune ser en råtta. Oj, vad är det här för något? Hjärna. Ja. Vill du också läsa det, Lo? Vad stod det? Rune ser en... Elmus. Ja. Elmus, det är nästan samma. Och vad händer då? Vad händer då? Vet du, Lo? Rune blir rädd, ja precis. Rune blir rädd. Melos på nya äventyr heter den. Och vad gör Rune då?
Ja, Rune springer. Ja, Rune rusar. Det var ju på R också, så det var bra. Rune rusar. Därifrån. Jag rymmer. Nu har vi sista sidan på. Men det var sista sidan. Men du, säg bokstäverna här nu. A. Säg det igen. Ä.